En dikt av Carl Michael Bellman, Gustav Skål. Gustav Skål, den bästa kungen som Norden äger. Han ej tål att viktlös ojämnt väger, god och glad. Hans ilska, hans röst föraktar, samt avvaktar och betraktar dårskap i sin grad. Sådan kung är värd att styra Sveriges öden. Rask och ung, ej rådlös ut i nöden. Vasa ät, har aldrig lärt att svika, men att fika till att göra rätt.